Jublet hade inga gränser när valkommissionen eftermiddags förklarade att det muslimska brödraskapets kandidat Mohamed Morsi blir Egyptens nya president med 51% av rösterna. Efter att ha förtryckts i årtionden tar den islamistiska rörelsen över arabvärldens folkrikaste nation. Mohamed Morsi har försökt bygga allianser med sekulära politiker och tonat ner det islamistiska budskapet. Ändå väcker hans seger farhågor hos många kristna i Egypten. Och förstämningen är idag stor hos anhängarna till Ahmed Shafik som fick 48% av rösterna i valet. Den förre flyggeneralen har för dem varit garanten för stabilitet i Egypten. Och de senaste veckorna har Egyptens mäktiga militärråd genomförts vad som beskrivits som en mjuk militärkupp. Det nyvalda parlamentet som dominerades av muslimska brödraskapet har upplösts och den tillträdande presidentens makt har begränsats. Frågan är om Morsi nu kommer ta upp striden med militären eller om han gjort en överenskommelse om att dela makten. Osäkerheten är stor mitt i allt firande och överallt på gatorna finns polis och militär som fått order att slå ner alla våldsamma protester mot valresultatet.